Det finns också ett verktyg med vars hjälp eleverna kan returnera sina uppgifter. Och den tar vi i bruk så här. Vi väljer en aktivitet och inlämningsuppgift. Och även här ska uppgiften ha både namn och beskrivning. Vi har möjlighet att bifoga filer som eleverna eventuellt ska rätta eller bearbeta på något sätt. Eller så är det helt enkelt direktiv för uppgiften. Vi kan bestämma när, från och med när det är möjligt att lämna in och när det sista datumet. Om detta inte är viktigt så kan vi avaktivera dessa datum. Vi kan välja att det ska vara filinlämningar eller redigerbar text. Med filinlämningar menas att eleverna lämnar dokumentfiler med redigerbar text att de skriver i browsern. Här ska man dock påpeka att om eleven håller framme sidan i browsern för länge kan sessionen föråldras och det finns risk för att eleven går miste om den text som har skrivits. Så det är alltid bäst att skriva i Word eller annan applikation och sen klistra in det i rutan. Det ska gå att använda OneNote senare. Vi kan ge feedback på olika sätt, antingen genom kommentarer. Eller så kan vi som lärare ladda ner en CSV-fil som kan öppnas i Excel och vi ser alla elevers alla arbeten och kan skriva in våra feedback i själva Excel. Vi kan använda oss av återkopplingsfiler, det vill säga vi laddar ner de filer som eleverna har skrivit, vi har gjort våra rättelser i dem och skickar dessa filer tillbaka. Och på samma sätt man ska kunna använda feedback direkt till OneNote senare. Vi kan välja på vilket sätt vi ska poängsätta. Antingen genom poäng här. Och här har vi bestämt att maximipoäng är 100. Vi kan också använda oss av en skala. Så här ser det ut för läraren. Vi ser hur många elever vi har, hur många arbeten är inlämnade och hur många som inte ännu har blivit utvärderade. Då vi tittar på alla svar ser vi att den enda elev som vi har här har ingenting inlämnat ännu. För eleven ser det ut så här. Eleven går in på uppgiften och ska lägga till sitt bidrag. Och det ena sättet var att föra in filen här på samma sätt som i alla andra moduler eller så använda redigerbar text. Och här använder jag kommando V för att klistra in en text som jag hämtat från ett annat ställe. Den kan dock bearbetas ännu om man så vill. Eleven sparar ändringarna. Och då är det dags för läraren att utvärdera. Och nu säger läraren att ett arbete är inlämnat och ett behöver utvärderas. Och då ska jag utvärdera. Här kan jag också returnera återkopplingsfiler. Och jag kan avsluta med att välja alla elever och låsa inlämningar.